Det står still. Det bästa är att man får vara ute i naturen och göra det som man tycker är kul. En greenkeeper är han som jobbar på golfbanan. Han ser till så att allt gräs är klippt på både fairwayn och på greenen. Krattar bunkrarna, håller snyggt på golfbanan. Det bästa med hästar är att man får tillbaka det man ger. Ger man kärlek så får man kärlek tillbaka. Känslan. Det är ett sånt kraftfullt djur att sitta på. Det är coolt att kunna styra en så pass stor häst på 600-700 kilo. Ja, att den följer dit man vill att den ska gå. På Ekerö praktiskt har vi häst, vi har hund, vi har naturbruk generellt. Smådjur har vi. Vi är också öppna för att kunna ha andra program om det skulle finnas en marknad för det. Eller elever som vill gå andra program, såklart. En hovslöjare ser till att hästens hovar mår bra, för utan hovarna så mår inte hästen. Det finns lite olika typer av hovslagare, travhovslagare och galopphovslagare och ridhästhovslagare. Vi försöker köra en grundläggande utbildning här med mest inriktning på ridhäst. Handelsprogrammet förbereder mig för eget företagande, för jag skulle vilja starta eget företag när jag blir större. Jag får också grundläggande utbildningar till högskolan om jag skulle vilja det. Sen får man gå på praktik så man får erfarenhet om man skulle ha jobb precis efter skolan. Det bästa med att gå på en liten skola är att man får mycket hjälp av lärarna. De har tid. Alla känner alla och det är mycket vänskap. Ganska lite elever så det blir väldigt familjärt. Golf. Golf är tråkigt men alltså skärmen är väl enligt mig då, att ta hand om det här. Golfbanan och... Så att folk som gillar sporten kan spela.